Okej, vi tar en bonusvideo, Äventyrsspelet Flux, för att vi kan. Ska berätta lite om speltips och även bara visa vad som ingår i spelet lite mer. Det finns ju då 6 stycken karaktärer. Dvärgen som inte är så bra på någonting tänkte jag säga, eller som är lite allround kan man också säga. Kan ha 2 besvärjelser, det är en klar fördel och har en hel del både kroppspoäng och magipoäng, det är inte så dumt. Krigaren som är bra på enhandsvapen. Vi har jägaren som är bra på att smyga och på avståndsvapen. Alven som är bra på att smyga och inte, alltså bra på ganska mycket faktiskt, och för att ha 2 besvärjelser. Det här är kanske den starkaste karaktären. Men de har ju olika inriktningar allihopa. Magikern, där är ju magi som gäller. 3 stycken besvärjelser, börjar med en. Jag har plats för 3, börjar med en. Men är klen när det gäller kroppspoäng. Riddaren tvärtom. Riddaren är stark både när det gäller enhandsvapen och tvåhandsvapen från början. Och har många kroppspoäng, men inte så bra när det gäller magipoäng. Föremål. Finns det massa olika grejer. Saker som ger fina bonusar. Kompassen till exempel. Slå en extra tärning vid förflyttning. Det blir lättare att få flytta 2, 3 eller ibland om man har jättemycket tur. 4 steg på ett drag. Finns massor med sådana här vapen. Eller en hel del. På olika nivåer här. Du behöver ha 2 stycken. 2+2 i närstrid för att få bonus med det här. Finns upp till +4. Hjälmar, sköldar och rustningar som, ja, inga sköldar förresten, men hjälmar och rustningar som minskar skador. Skyddsamulett som ger bonus. Man kan offra den för +1 på ett slag under trollkarlens torn. Så här finns det, detta är magiskt. Stjärnhostarett och så får man dra ett magiskt föremål istället för ett vanligt föremål. Och så blandar man om högen vid solnedgången. Se vad vi kan hitta mer för kul grejer. Avståndsvapen finns förstås. Olika engångsartiklar. Peruanskt mörkerpulver har vi här till exempel. Som gör att man kan fly från en fiende. Magiska föremål måste vi kolla lite mer på också. Här har vi Akbars detektor. Kan man använda för att slippa ifrån fällor i onda trollkarlens torn. Så är Greywinds svärd. Det finns en del magiska vapen som ger inte bara sådana här vanlig bonus utan någonting extra. +2 om färdighetsslaget innehåller ett par. Harmonistens stav som ger bonus på vissa typer av besvärjelser. Det är inte så dumt. Oh, den här är en av de mäktigare tror jag. Får 2 ytterligare magipoäng som läggs på det här kortet. Varför inte? Runsvärdet gör att man får kroppspoäng om man vinner strider. Ondskefullt. Ja, och allt vad det är. Lyckosten, det finns såna här grejer också. +1 på alla slag som innehåller ett par. Och grejer som gör att man kan samla fluxkristaller lättare och allt möjligt. Men ganska mäktiga saker bland de magiska föremålen förstås. De olika områdena, de ser man inte riktigt här längre för jag har lagt ut massa kort. Har lite olika karaktär och är olika farliga. Här har vi fälten, det är de tamaste. Det är inte så farliga grejer där, men det händer inte så kul saker heller. Man får inte så mycket inkomster därifrån. Fluxkristaller och sånt. Skogarna, ljusa skogen, mörka skogen. Den mörka skogen är farligare. Båda de, där finns det en del andar. Så man måste vara bra på att slåss mot andar om man ska ha goda chanser där. I kullarna och i bergen. Bergen blir farligare än kullarna. Där finns det en hel del fiender att slåss mot, eller mer åt slåss med fiender hållet där än vad skogen är. Träsket, där är allehanda jobbiga saker. Usch, vad jobbigt det är där. Det är det värsta förstås då, utom det onda trollkarlens torn. Och det är väl det. Massor med kort i det här spelet. Tips är förresten, eller nu blir det mer tips. När man börjar så här, man vill levla. Det är det, levla och skaffa bra föremål. Så man vill liksom ta sig till ställen där man levlar och se till att man har rätt så bra med fluxkristaller när man kommer fram så man kan träna ordentligt. Och har man uppdrag med sig så att man levererar någonting från hembyn till universitetet, Magiska universitetet, så får man ju fluxkristaller direkt där. Så kan man använda dem för att träna. Det är rätt så bra. Och sen så kanske man tar sig ner till soldatskolan och träna på avståndsvapen, vad vet jag. Och sen tillbaka till universitetet för att träna besvärjelser eller köpa ny besvärjelse. Gå tillsammans är definitivt någonting man ska göra där det är farligt.
i bergen eller i mörka skogen, så kan det vara en bra grej. Här går vi över hjältarnas bro, för den som vill veta. Här kan det vara bra att gå tillsammans, åtminstone mesta delen av tiden. I träsket så rekommenderar jag definitivt att gå tillsammans. Men det väljer ju äventyrarna som de vill själva. Man gör ju liksom precis som man vill i det här spelet, och det är bra. Det är bra att gå tillsammans eller mötas i alla fall då och då för att lämna föremål och grejer till varandra. Någon kanske har hittat ett jättebra tvåhandsvapen men är dålig på tvåhandsvapen själv. Kan man ge det till någon annan. Eller någon som har väldigt lågt bullfuxkristaller men behöver lövla för att bli hjälte. Så kan man lämna över det. Och ett annat tips förresten. Att lövla till nivå 5 eller kanske till och med nivå 6 är svårt och dyrt även på såna här träningsställen. Så det man kan göra istället är att se till att man har minst 5 fluxkristaller på sig. Och sen väntar man på att slå sig par i sexor när man är ute och går för förflyttning. Betala 5 fluxkristaller och vänder det här till en sexa. Så får man levla ett steg. Tips från coachen. Hoppas att ni tycker att det här är kul. Man kan spela upp till 6 spelare. Det tar några timmar att spela det här, tror jag. Det är olika hur fort man spelar förstås. Men det är väldigt lite dödtid. Men sätt upp spelet någonstans där ni kan låta det stå över natten. Så att man kan fortsätta nästa dag. Eller kanske till och med dagen efter det. Om det är så. Ja, hoppas att ni har kul. Det har jag haft som sagt. Här har vi pappfigurerna som står och väntar. Här har vi krigaren. Ja. Vi ses. Ha det bra.